Hallå, hallå! Det här är en snörapport för Kläppen i Sälen. Ja, de senaste dygnen har verkligen bjudit på ordentlig kyla, vilket har gjort att vi kunnat producera mycket snö i våra nerfarter. Det har även kommit lite natursnö. Snön som har kommit är dock ganska fluffig och kall, så den har inte byggt så mycket i våra nerfarter. Men som sagt var, det bäddar in Kläppen till ett riktigt härligt julkort. Prognosen för de närmaste dagarna visar fortsatt kyla, vilket gör att vi kan hålla det vi lovar. Rävpasset öppnar på onsdag och fullängd på älgstråket öppnar även då. Vidare så kommer vi öppna södra slingorna och backarna på sydsidan under slutet på veckan. Och eventuellt så ska vi kunna bygga på längdspåret med lite längre längd, där snökanonerna även nu går för fullt. Ja, så hjärtligt välkomna till Kläppen. Jag hoppas vi ses på berget.